träffa någon som vet vad jag behöver. Det verkar som mina ensamma dag, för alltid är över. För jag har himlen runt hörnet, en egen ängel i säng. Det som om himlens alla små stjärnor sjöng för mig, du sjöng för dig. En underbar refräng, du är himlen runt hörnet för mig. Adrian med Himlen runt hörnet. Varsågod, Quincy. Ja, Adrian. Jag känner att det här var din bästa insats röstmässigt faktiskt. För att du brukar trixa jättemycket. Och du har höga ambitioner, så du kör jättehårt med trixen. Men idag så kände jag att det kanske var svenskan som fick dig att lugna ner dig lite. Och det lät jävligt tryggt. Det lät naturligt och det kändes bra för mig faktiskt. Och så tog du en Lisa Nilsson-låt och la lite swag och förord på det. Jag tyckte det var jättebra. Du gjorde den din egen. Och the signature move was cool too, you know. Och det var bara en sak jag tänkte säga, berätta för dig, liksom, när du tänker på din signature move, det gäller allt. Hur du håller micken, hur hatten sitter på huvudet, när du gör intervjuer, hur talar du, liksom, din stil. Tänk på det, precis på allt du gör, så att allt blir Adrian, liksom. Bra. Ja, det var ju spännande att höra Quincy där. Alltså, du gör jättemycket tricks i det här och jag tycker att det du tappar, det är det man får när man lyssnar på Lisa Nilsson i den här låten. Du tappar texten, du tappar liksom innerligheten i det hela. Nej, jag tycker det här var jättebra. Alltså, en massa fyrverkeri, det räcker liksom inte för att förmedla en känsla. Jag tycker att den här signature moven, absolut, i den här låten, absolut inte. Din utmaning är egentligen faktiskt att gå upp på scenen, försöka vara dig själv någon gång. För jag tycker att det blir mer och mer maner, mer tricks hela tiden. Försök vara dig själv. Ja, alltså jag kan bara hålla med Fredrik här. Alltså, för grejen är, Adrian, också, vi pratade om exakt samma sak med dig förra veckan. Okej, vi pratade om att du måste våga vara dig själv. Vi pratade om att du måste välja rätt låtar. Och vi pratade om att du måste få till ett bra, genomtänkt framträdande. Det här känns väldigt ogenomtänkt. Och alltså, du är långt ifrån att börja finslipa på signature move. Du måste få till helheten. Ja, hitta sig själv. Du måste göra om, gör rätt. Jag tycker att det lät bra.